Vad rolig du är. Ja. Jag kan ju inte gå bakåt och filma för det är bara att ta ett steg hela tiden. Ja, hej. En annan godis. Vad ska du göra? Jag ska försöka ligga så här. Kanna. Palett, kanna. Ja. Åh jävlar. Vad är träpinnar här då? Gud, det går jättebra när jag sitter framme. Det är inte alls så bra.